Hej allihopa, Dogge här igen. Med en ny pratarvideo. Ni kommer förstå vad jag menar när ni står på bilden till videon. Jag hatar i YouTube. Vill ni veta varför? Nu kommer jag berätta hela historien om hur det är med YouTube just nu. YouTube har varit den sämsta plattformen man kan någonsin vara på. YouTube har haft för mycket strul. Videosarna tar fett lång tid. Jag är så jävla trött på att sitta och göra de här pratarvideosarna nu. Tack vare YouTubes fel att jag sitter och gör sådana här videor. Tack jävla YouTube att ni gör att jag inte kan få upp mina videos. Tack så mycket. Det är fan förbannat, det här går inte. Jag vill få upp videos. Jag är så jävla irriterad på YouTube. YouTube är den sämsta formen man kan vara på. Den mest jobbigaste att videos kommer inte upp. Ibland tar videos jättelång tid att laddas upp. Och det är liksom teknikfunktionsstrul. Att YouTube har stora problem. Liksom att någon har typ tuggat på någons konto. Att liksom inte går och laddar videos. Och det är fan det dåligaste. Om någon kommer till att vara mer snäll mot YouTube. Jag kan inte vara en YouTuber och ha strulat. Det går inte. YouTube är fan dåligaste platsen. Det går inte för videos. Man kan inte få upp det man vill. Och det är allt som är mest. Och så detta året har det mest struligt i YouTube-året. Detta året med YouTube. Fett dåligt. Alltså det dåligaste YouTube-året. Liksom videos kommer inte ut som det ska. Videos har teknikstrul. Det är liksom överbelastning hela jävla tiden. Jag skojar inte. Det är inte okej att YouTube är så här nu mot andra. När de ska lägga ut videos. Det är inte okej. Det är verkligen inte okej. Det är någon som jobbar med YouTube och kan inte få videos. Hur tänkte YouTube där? Ibland sitter videon och bearbetas fett länge och det är inte okej. När YouTube håller på med så här med andra skulder, det är inte okej. YouTube har varit just den sämsta plattformen detta året. Ibland har det varit jättebra. Men nu senaste tiden har YouTube fått många stora problem. Och för att spotta, jag kanske inte låter alla vara, men jag hatar på YouTube nu på riktigt. Liksom, funkar inte som det ska för några år sedan. Då funkar det jättebra. Nu funkar liksom inte YouTube. YouTube är på riktigt den sämsta platsen man kan vara på. Jag blir liksom förbannad när videos inte kommer upp. Förstår ni det? Jag hatar YouTube just nu. När jag skulle reagera på Karlsson på tak igen fick jag inte upp den videon. Det var jättejobbigt och det var via datorn. Kom igen nu YouTube. Låt mig ladda upp mina videos. Låt mig ladda upp dem. Ni som håller med mig om det. Med mig om det. Det är bra om ni håller med mig om att YouTube har varit den sämsta platsen. Ibland har han varit bra, men nu den senaste tiden. Sämsta funktionerna i hela jävla YouTube. Vad gör YouTube? Vad fan håller YouTube på med mina videos? De liksom vill inte att jag ska lära videos. Säkert så för andra. Det är dåligt det. Så ni förstår. Alltså jag riktigt hatar YouTube strul detta året. Jag är förbannad på YouTube. YouTube måste bli förbättrad. Om jag hade varit YouTube. Allt hade funkat galant om jag hade varit in, om jag hade haft hand om YouTube. Allt hade funkat som det ska, om jag hade haft det. Om jag hade gjort YouTube och funktionerna skulle funka. Skulle funka hela tiden. Men den som gjorde YouTube måste låta mig få upp mina videos. Den som gjorde YouTube och allt. Jag menar inget till det, men jag hatar nu jag inte kan få upp mina videos. Det är liksom dåligt. De som har gjort YouTube måste börja förbättra YouTube, att göra så att alla kan ladda upp videos. Annars kommer jag troligtvis om några år sluta med YouTube om det fortsätter. Jag kan inte fortsätta om det håller på så. Det går inte. Jag är på riktigt förbannad nu på YouTube att videosarna funkar inte. Jag är förbannad. Och jag gillar inte att sitta och göra de här pratvideosarna. Och det är fredag nu. Det är dåligt av YouTube att jag gör de här videosarna. Jag skojar inte YouTube. Jag måste bli på bättre. Förbättra sig. Annars YouTube. Tummen ner. Tyvärr. Risken att jag kommer lägga av min kanal om det fortsätter så här. Det går inte att hålla på. Det är för mycket. Jag vet att jag har inte gjort så mycket pratviset. Senast tiden. Men det har varit skönt att inte göra det. Men nu kommer det bara en till pratvideo. Sen räcker det med de här pratvideorna. Jag vill egentligen inte göra 30 avsnittet heller. Men gilla, kommentera, prenumerera. Jag känner konstigt att man ska gilla den videon som jag ser. Som man ser på ringklockan, delar och gilla, kommentera, prenumerera.
Jag hoppas att YouTube låter mig ladda videos nu framöver. Så hörs vi i nästa video. YouTube, kom igen nu. Låt mig ladda. Och alla där hemma. Hej då.